Vi befinner oss i en period som är under stor omvandling. Det är efter första världskriget som tar slut 1918 och så är vi på 20-talet. Och det här är en period då egentligen alla är ense om att man behöver bygga ett nytt samhälle efter kriget. Men så blir man direkt i princip osams om hur ska det här nya samhället gestaltas. Och på ena sidan så finns traditionalisterna. Det är de som arbetar då i den här stilen Swedish Grace. Och de söker inspiration från antiken och det förhistoriska Egypten och Kina eller Sydamerika. Alltså kulturer långt bort ifrån. Och ett exempel på den här synen på hur man liksom tar sig an världen, det är ju Howard Carters fynd av Tutankhamons grav 1922 i Egypten, där han tillsammans med lokala egyptiska arkeologer naturligtvis hittar den här graven, men deras namn kommer väldigt få människor ihåg. Och när Howard Carter då till slut får, säkert någon annan hugger upp ett hål i väggen till honom och för första gången tittar in i den här graven, så säger han "I see wonderful things" där inne. Och det är liksom en attityd för hur den här europeiska kulturen ser på världen. Det finns wonderful things överallt, det är bara att åka omkring och plocka på sig och sen liksom förvalta dem då till något sorts, för Sveriges del då, svenskt uttryck. Så det här namnet Swedish Grace, det är ju lite intressant för det kommer ju inte, finns ju inte under 20-talet utan det är först 1930 när egentligen den här perioden är över. När en engelsk arkitekturkritiker som heter Philip Morton Shand besöker en svensk utställning i Stockholm som kallas för Stockholmsutställningen 1930, som är liksom en modernistisk framtidsvision med hur industrisamhället och rationell produktion och nya material som stålrör och så, hur samhället ska kunna utvecklas genom det. När han ser den här modernistiska utställningen så konstaterar han att jaha, nu har svenskarna lämnat sin gudasända gåva Swedish Grace för en internationell modernism. Så att det är egentligen liksom ett namn som kommer i efterhand som ringar in någonting som har varit. Alltså den första riktigt stora framgången för Swedish Grace, det är på Göteborgsutställningen 1923. Då byggs en speciell konstindustripaviljong ritad av Hakon Ahlberg och där inne visas då det bästa av vad svenska företag och formgivare förmår att framställa. Och den här paviljongen, den påminner lite om någon sorts egyptisk, väldigt sluten byggnad med en pylonformad entré, alltså en hög, smal dörr eller port då på fasaden som i övrigt inte har några fönster eller någonting. Så går man in genom den här ganska smala entrén upp för några trappor och sen kommer man ut i ett dagsljusfyllt atrium. Och det här dramaturgin i arkitekturen mellan mörkt och trångt och så ljust och liksom öppet, det är någonting som man jobbar väldigt mycket med under 20-talet. Alltså den här lite klassiserande inriktningen. Och där inne i det här, bredvid det här stora atriumet, där finns det ett litet förrum med en mosaik i taket som Einar Forset då har gjort. Och den föreställer Helios, alltså guden som kommer på morgonen och ska tända solen. Och så kommer han där med sin vagn och sin fackla och så är det liksom natthimlens stjärnor på den här mosaiken. Och den satt i taket. Och under den så stod ett av Swedish Grace verkliga märkesföremål och det var Bergslagsurnan. Ritad av Erik Grate och gjord då tillverkad av gjutjärn av Nävekvarns bruk. Och den ser ut som en antik liksom amfora i formen, men har en reliefdekor i 3 band, alltså 3 rader, som föreställer den svenska bergshanteringen, alltså hur man utvinner malm ur berget och så omvandlar det till
faktiskt just den här bergslagsurnan, så står en kvinna på slutet liksom med det och visar att så här fint blev det. Och den här urnan, man gör typ ett 10-tal exemplar och den blir liksom en av de här stora nyheterna i den här tiden. Och det beror inte minst på materialet gjutjärn, som ju egentligen är någonting som Sverige håller på och grävt malm i alla tider, höll på att säga. Men man har gjort kanoner och gjutjärnsspisar och sådana saker. Men att göra dekorativa föremål, alltså för lusten och glädjen så att säga, det är någonting nytt under 20-talet och som många tycker är fantastiskt modernt och fascinerande. Alla var inte lika positiva till Swedish Grace som då slår igenom här i Göteborg 1923. Inte minst de som pläderade för vad man kallade för en vackrare vardagsvara. Och inte minst Svenska slöjdföreningen, som faktiskt också var de som arrangerade den här designutställningen i Göteborg, de pläderade mycket för den här idén om att saker ska vara väl formgivna men industritillverkade så att de blir billiga och möjliga för många människor att köpa. Så att allas vardag kan bli vackrare helt enkelt. Och den ville man inte visa i Göteborg. De sa till och med ledningen i Göteborg att till Gregor Paulsson, som var slöjdföreningens framträdande person, att nej, vi vill inte ha någon social skit på den här utställningen. Vi ska visa det bästa Sverige förmår. Man kan se Göteborgsutställningen 1923 som ett genrep faktiskt till Parisutställningen 1925. Det var en internationell utställning i arkitektur och design som Paris arrangerade egentligen för att lyfta nivån på sin egen konsthantverk och design. De tyckte att de började halka efter, inte minst mot Tyskland som hade liksom industrialiserats väldigt fort och lyckats liksom ta positioner. Och nu ville fransmännen visa att nej, vi ska behålla den här liksom kulturella första platsen. Så vi ordnar en internationell utställning och så bjuder de in olika länder och Sverige accepterar. Och där återigen är det Svenska slöjdföreningen som får uppdraget att arrangera den här utställningen för det svenska bidraget. Och Gregor Paulsson, han tänker ju då att okej, nu ska jag lansera den här vackrare vardagsvaran internationellt. Och det gör han delvis, för man visar sådana föremål också i Paris, men framför allt det som väcker stor beundran och liksom, man märker om man tittar i tidningsartiklar och sånt, det är ju de här graverade glasen från Orrefors eller intarsia möbler. Så att även där är det egentligen den här Swedish Grace som blir liksom den stora dörröppnaren. Och Parisutställningen 1925, det är faktiskt den kanske största framgången svensk design har haft ever, skulle jag säga. För man delar ut dem, precis som på så här ett olympiskt spel, så delar man ut medaljer och hedersomnämnanden och olika kategorier. Och den som får flest medaljer är Frankrike. Men de har också hälften av hela utställningsytan själva. Lite franskt. Men Sverige kommer på andra plats, så vi får flest medaljer av alla andra länder. Vilket är en enorm framgång för den svenska designen. Så alla länder blev erbjudna möjligheten att bygga en egen paviljong, men alla har ju inte råd och väljer inte det. Men Sverige gör det. Och på en ganska avlång tomt placerad i en allé, alltså med träd på båda sidorna, så ritar Carl Bergsten, en arkitekt som kanske är mest känd för Liljevalchs konsthall här i Stockholm. Han ritar en rektangulär byggnad som har en gavel som påminner om ett litet
klassicerande tempel kan man säga. Och den här gaven då med himmelsblå väggar och vita kolonner, lite höga, smala, den vetter också mot en rektangulär spegeldamm. Och runt den här dammen så står det olika gjutjärnsföremål, det är trädgårdsurnor och bänkar och Bergslagsurnan är då den största, mest framträdande objektet. Och från Bergslagsurnan rakt in i paviljongen ska man titta rakt in genom den här rektangulära byggnaden. Och där i andra änden då så står en skulptur som heter David av Ivar Jonsson. Och David är ju en biblisk figur som den lilla pojken David som lyckas kämpa ner och vinna över jätten Goliat helt oväntat. Och lite kan man ju undra om inte det också var lite symboliskt för Sverige. Det här lilla landet från norr som ingen i princip har hört talas om vad gäller i designsammanhang kommer till Paris och likt David så besegrar vi jätten Goliat, det vill säga alla andra länder då. För att komma in i paviljongen så kunde man välja en av 3 portar från olika håll, men alla ledde in i samma entrérum. Ett kvadratiskt rum med marmor på golvet som såg ut som en kompassform, och runt det så fanns det också gjutjärnskolonner som bar en kupol eller en lanternin, alltså med ljusinsläpp från taket. Och de här gjutjärnskolonnerna de hade Carl Bergsten gjort tillsammans med Anna Petrus som var en kvinnlig skulptör under den här tiden. Och de var smart tillverkade, för de var då gjorda på näverkvarn i delar som man staplade dem på varandra som var lätta att transportera, för de var över 4 meter höga. Och det gjorde ju också att de här delarna, alltså gjutformarna, de kunde då näverkvarn sen i efterhand användas. Så Anna Petrus figurativa delar, de gjorde man om till blomkrukor efteråt, eller blomsterurnor. Och från entréhallen så kom man sen in i ett mottagningsrum som ju var själva hjärtat i paviljongen och den svenska utställningen. Och där rakt fram så möttes man av den här skulpturen David, och på sidorna så fanns det då möbler framförallt av Carl Hörvik. Han hade för NK gjort en möbelserie med intarsia-klädda möbler. Det var skåp och stolar och en soffa och sådär. Och de här skåpen, de var ganska fantastiska, och vi är lyckliga att vi har ett av de här skåpen på Nationalmuseum. När man öppnar dörrarna så var det en välvd insida och den var helt förgylld. Och på hyllorna då, mot den här förgyllda bakgrunden, där stod exempel på det finaste vi gjorde i Sverige. Det var graverade glas eller tennföremål och keramik och så vidare. Alltså verkligen mot en riktigt så att säga hög och fin bakgrund som ytterligare förhöjde värdet på de här föremålen. I mottagningsrummet så visades också kanske det allra finaste enskilda föremålet som Sverige bidrog med, och det var Simon Gates så kallade Vase de Paris, alltså Parispokalen, som han designade 1922 och Orrefors tillverkade. Och det är en jättehög pokal i 3 delar med graverad dekor. Och den här var en present från Stockholms stad till Paris stad redan då 1922. Men till utställningen så får svenskarna låna tillbaka den här praktpjäsen och exponera den i paviljongen. Och den typiskt för den här tiden, just det graverade glaset, det var någonting som man tyckte var väldigt modernt sätt som svenskarna använde det på. Och i praktiken så var det ju faktiskt så att ofta var det ganska enkla former som man gjorde rika graverade dekorer på, så att det blev mycket ornamentik. Och kanske berodde det på att de 2 främsta konstnärerna på Orrefors, Edvard Hald och Simon Gate, de var egentligen bildkonstnärer. Så när de började på bruket så var ju de vana att teckna 2-dimensionellt. Och det passar ju att göra en 2-dimensionell dekor som man sen graverar på ett 3-dimensionellt objekt. Och ofta är de här föremålen ganska enkla i sin grundform, men så är det dekoren som gör dem exklusiva.
flesta föremål som Sverige ställde ut, de visades faktiskt inte i paviljongen, utan Sverige hade ett ganska stort rum i Grand Palais, precis som alla andra länder. Och där ställde vi ut glas och keramik, silver, tenn, bokkonst och textilier. Det här utställningssalen, den nedre, det fanns 2. I den hade Carl Bergsten då ritat stora bord med inåtlutande ben. Och på dem så ställde de här graverade tunna glasen från Orrefors som fick liksom en nästan svävade då, så det blev en fin kontrast med de här oerhört tunna glasformerna och de ganska tunga bordsformerna. Där inne så fanns det också till exempel en stor glasfontän som Edvard Hald hade gjort och som också ställdes ut redan 1923. Och sen fanns det en trappa upp till textilhallen. Och ovanför den så hängde det en stor baldakin som Alf Munthe hade designat och som var då broderad av Tyra Grafströms textilaffär. Och de svenska textilierna, de slog också igenom väldigt stort i Paris. Det var många internationella som blev nyfikna och fascinerade av hur Sverige eller svenska textilkonstnärer arbetade med vår egen tradition. För här tittade man faktiskt inte så mycket på antiken och Egypten och så som man gjorde inom andra områden. Utan här tittade man mycket mer på svensk allmogetextil och lyfte fram olika tekniker och material och färger och sådär. Och en av dem som verkligen ju arbetar på det sättet och som har blivit väldigt internationellt uppmärksammad är Märta Mås Fjätterström, som också får stort uppmärksamhet på Parisutställningen 1925. Swedish Grace kunde man se på olika ställen i samhället. Stockholms stadshus är ett utmärkt exempel. Men en av de mest påkostade inredningarna var faktiskt på ett skepp som Amerikalinjen sjösatte 1928. Och det här hette då MS Kungsholm. Och inredningen stod Carl Bergsten för, samma arkitekt som hade ritat den svenska paviljongen. Och det var en oerhört påkostad inredning. Och det var egentligen gjord som en reklamkampanj för svensk design för, får vi förutsätta, rika amerikaner eller kanske rika svenskar. För det var kanske framförallt de som hade mycket pengar som åkte med det här skeppet. Åtminstone i första klass. Det fanns 3 klasser, men det var väldigt noga att man inte skulle mötas över de här klassgränserna. Och de som åker då i den här första klassinredningen med de finaste inredningarna efter middagen, då kunde herrarna dra sig tillbaka till herrarnas röksalong. Där jag förutsätter att man tar en cigarr och ett glas konjak och läser tidningen eller spelar kort eller vad de nu hittar på. Det var ett rum med förgyllda väggar med målad dekor som föreställde Stockholms och New York skylines. Och fönstren, de var liksom gultonade, för Carl Bergsten var noga med att inte ha långa utblickar över havet. Man kanske tyckte det var lite läskigt till och med att åka en hel vecka till New York som det tog. Så att blicken i inredningen är liksom riktad inåt. Och vad skapar mer hemkänsla än en öppen spis? Så då hade man det med spisomfattning av gjutjärn designad av Anna Petrus. Och man kan ju förvåna sig över att man väljer att ha öppen eld på ett fartyg som går till havs. Men det hade man i början. Sen kom man nog på att det var lite kanske för farligt. Så då bytte man till glödlampor som man la bland liksom ett liten hög med kol så att det blev lite så här myspisbelysning till då den här enorma spisomfattningen. Och gjutjärn, det var ju som vi pratade om förut i Paris, det var liksom ett ganska nytt och modernt material att göra dekorativa element av. Och Anna Petrus, hon valde då olika mytologiska berättelser. Så här finns Herkules och hydran, eller Herkules och Medusas huvud, stjärnbilden lejonet och en stor drake och så vidare. Men också själva skeppet Kungsholm som liksom på sin färd över havet. Idag kan man ju fundera på detta. På Nationalmuseum så har vi nämligen en sån här spis som vi har med Anna Petrus familjs tillåtelse, som har kvar de originalformarna, så har vi kunnat gjuta upp
spisen på nytt. Och då vet ju vi att den väger 400 kilo. Och tänk då att man på 20-talet tänker så här, okej, vi ska göra en schysst, mysig inredning för gubbarna när de ska röka lite efter maten. Vad behöver vi? Göra en spis. Anna, kan du designa en? Ja, det kan jag. Ja, vad väger den där? 400 kilo. Inga problem. Ingen tänker ju så idag. Men det här handlar om liksom en svensk stolthet, om visa världen vad vi förmår. Och i kontrakten faktiskt på MS Kungsholm, så åtminstone ett kontrakt som Arthur Percy, som var keramiker men också konstnär, fick, så stod det att om han inte valde de absolut mest exklusiva och finaste material han kunde i det hans uppdrag då rörde, då hade rederiet rätt att be honom att göra om. Så att det är liksom lite så här, kan vi inte göra den här i elfenben? Jo, det är klart vi kan, kanske inte just elfenben. Men det fanns liksom inte den här ekonomiska begränsningen. Och det är klart att alla hade inte råd att åka med det här skeppet. Det var ju verkligen för överklassen. Men samtidigt så står det liksom för en marknadsföring av Sverige som ett viktigt designland. Det finns väldigt lite kvar från MS Kungsholm eftersom skeppet när andra världskriget tar fart så övergår det i amerikansk ägo och de tömmer det och så använder man det att transportera trupper med. Så det finns väldigt få föremål kvar från MS Kungsholm tyvärr. Och det kanske bidrar till den här lite drömska liksom skimret man får i fantasin föreställa sig hur det var och tänka också på vilka som reste. Greta Garbo kom med det här skeppet till Sverige när hon som filmstjärna från USA när hon hälsar på. Även Jan Myrdal reste med skeppet som barn. Han har skrivit om det, hur han låg i det påkostade biblioteket i soffan och försökte spana ut genom fönstret för att se om man kunde få syn på några andra klasspassagerare. Tankarna kring Swedish Grace, att bygga liksom ett modernt samhälle genom traditionen, de funkade ju inte ekonomiskt. Och det är klart att när man tittar på samhällsbehoven så står ju modernisterna för rimligare lösningar, det vill säga industriproduktion, nya moderna material som stålrör och sådana saker som liksom går lätt att producera mycket av. Och 1930 med Stockholmsutställningen, då blir det ändå tydligt att Swedish Grace liksom är passé. Och det är ju det också som Philip Morton Shand säger när han då myntar det här begreppet om svenskarnas grasfulla 20-talsdesign. Om man vill se Swedish Grace idag, förutom att gå till Nationalmuseum förstås, så kan man med fördel besöka Stockholms stadshus. Men också Stockholms stadsbibliotek eller Skandia-biografen eller Konserthuset som är liksom tydliga byggnader i Stockholm. Men man kan också åka till andra ställen i landet som Tingshuset i Sölvesborg eller Värmlands museum i Karlstad eller Vaksala skolan i Uppsala. Det är också utmärkta exempel från den här tiden.